Grove Street med låten Sweet Home Chicago. Och med oss har vi dem i studion. Är det allihopa nu? Det fattas en, va? Ja, det fattas en. Ja. Får minnas honom lite, en liten tyst minut eller någonting. För trummisen. Men 6 killar är med oss i studion i alla fall. Ja. Och nu hade vi tänkt att ni skulle spela live här och se hur det blir. Yes. Ni ska köra akustiskt nu. Ja, vi brukar inte spela akustiskt. Så att det här blir lite intressant sådär. Vi brukar inte spela akustiskt. Det blir spännande då det här. Ja. Första gången. Ja, lite premiär så här. Vilken låt ska ni köra? Shotgun Blues med Blues Brothers. Varsågoda. Yes. Every night I go to sleep, the blues fall down like rain. Every night I go to sleep, the blues fall down like rain. Taking pills and cheap whiskey, all to try to ease the pain. It's hard to gamble when you lose every bet. Hard saving money when you're 20 years in debt. The blues is falling down on me all like rain. I'm gonna take a shotgun now, people, and disconnect my brain. Oh, I made some mistakes
had some bad breaks. Now my mind don't work and my whole body aches. Oh, the blues is falling down on me, oh, like rain. Whoa. My life is like water, just swirling down the drain. Whoa, whoa. I keep on falling down when I'm trying to stand up. Whoa, I try standing up, but I keep on falling down. Whoa, everywhere I go, the blues is all around. Jättebra hörni, verkligen. Verkligen jättebra var det ju. Det funkar jättebra att spela akustiskt. Ja. Kanske ni borde göra oftare eller? Ja. Var det kul eller? Ja, kul. Ja. Det var så Groove Street som spelade live för oss i studion idag. Skitkul Anna! Ja. Jag tycker vi borde ha vänner program. Kan inte ni komma nästa söndag också? Gärna. Ja, det är bra. Ja, men innan ni går nu, eftersom det är tema mat här idag i startskottet, vad har ni för favoriträtt? Ja. Ni måste komma närmare. Berätta. Ja, pasta är ju gott. Köttbullar. Köttbullar. Jag tar köttbullar och pasta. Nej, men en riktig köttbit är ju inte för... Mm. Har vi några vegetarianer då? Filip, han som inte är. Ja, alltså borta vegetarianer. Ja. Mm. Pasta alltså. Är det 17-18-åringar äter? Nej, typ hasselbackspotatis, fläskfilé och typ bearnaise. Oj, vad lyxigt du var då. Ja. Ja, det är bra. Ja. Hur ser ni på framtiden nu då? It looks bright. Nej, men vi vill spela så mycket som möjligt och alla som hör det här nu, ordna spelningar åt oss så att vi kan spela överallt. Nej, men det kommer bli kul. Vill du göra lite reklam för din MySpace eller er MySpace kanske? Ja, visst. Gå in på myspace.com då /Groove Street Sweden, fast bara som ett SWE. Okay. Spelar ni så här bra efter en månad så kan jag bara tänka, ni kan ju bara bli bättre. Ja, eller hur? Ja, men vi säger, kom hit om en månad till då så får vi se vad som händer. Ja, det är bra. Tack för att ni kunde komma. Tack så mycket. Tack själv. Lycka till nu.